beslut. Miljö- och jordbruksutskottets betänkande 1, utgiftsområde 20, allmän miljö och naturvård. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1, statens budget inom utgiftsområde 20. Här har yrkat bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservationen av Runar Filper med flera Sverigedemokraterna. Bifalls utskottet, bifalls reservationen. Och Tobias Andersson, Sverigedemokraterna, begär votering, fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till miljö- och jordbruksutskottets förslag i betänkande 1.1. Rösta nej för bifall till reservationen av Runar Filper med flera SD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet. Nej för reservationen. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. Voteringen har utfallit med 28 ja-röster och 10 nej-röster. 18 ledamöter avstår. Jag finner att kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Och i övriga punkter ändras yrkas bifall till utskottets förslag till beslut.